Hej och välkomna att sjunga lite med mig idag. Jag heter Mia Karlsson och idag så ska vi göra en andningsövning för barn. Jag tycker den här andningsövningen är superbra för att den får dem fokuserade och du får dem samlade och man är upp och rör sig så man fångar intresset rätt så fort. Samtidigt så är det en jätteeffektiv och bra andningsövning. Också lite pulsövning samtidigt. Den går ut på att vi säger och 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8 och sen har man två slag på sig att andas och sen och 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8 och 9 och 10 och sen två slag och andas. Och sen så blir det 12, sen till 14, sen till 16, ja ni fattar. Och när jag kommer till ungefär 20 så brukar jag säga, nu ska vi se hur länge ni klarar och så får de hålla på. Så långt de klarar. Okej, jag ska visa hur den går till. För man marscherar samtidigt. Så man får upp flåset och de kommer upp och rör sig. Vi kör! Vi sätter igång i en puls. Marschera ordentligt. Och så säger vi. Och 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8. Och 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8 och 9 och 10. Och 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8 och 9 och 10 och 11 och 12. Och 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8 och 9 och 10 och 11 och 12 och 13 och 14. Och 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8 och 9 och 10 och 11 och 12 och 13 och 14 och 15 och 16. Och 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8 och 9 och 10 och 11 och 12 och 13 och 14 och 15 och 16 och 17 och 18. Så länge ni kan, brukar jag säga här. Och så marscherar vi vidare. Ni fattar. Det som är viktigt här, det är ju att de inte tar lite luft och 1, 2, 3 utan 1, 2, 3, 4, 5 att man ändå försöker få flow i luften. Variant B brukar jag göra och 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 så att man börjar få närma sig sång med den. Lite andfådd. Och variation 3, då brukar jag faktiskt sätta på toner. Så man kan säga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 och så vidare. Men du kan ju hitta på hur många variationer som helst som funkar för dig. Okej, det här brukar vara bra att man samlar dem, de är uppe och man liksom står tillsammans och gör något kul. Och så kan man gå vidare till andra övningar efter den. Okej, hoppas att det här hjälpte dig och vi ses nästa gång. Tack och hej!